Bakgrunden till det här seminariet är ju att svensk industris konkurrenskraft har ändrats ganska kraftigt på senare år. En faktor som vi naturligtvis särskilt tittar på är ju då arbetskraftskostnaderna. För att vi inte ska tappa konkurrenskraft så måste vi träffa avtal på lägre nivåer. Och vilket ansvar har facket? Ja, de har ett stort ansvar tillsammans med oss att träffa avtal på lägre nivåer och att industrins villkor faktiskt blir normerande för lönebildningen i Sverige. Ja, vi har ett jättestort ansvar. Det är faktiskt så att våra medlemmar, det är de första som märker av om vi inte tar det ansvaret genom att de blir av med sina jobb. Vi har en lönebildning som fungerar i grunden. Vi träffar avtal på nivåer som är bra för industrin. Det som är problematiskt det är att vi har haft 15 år av att man inte har uppnått inflationsmålet. Lönetillväxt är alltid viktig, men jag skulle vilja sätta det i ett perspektiv och se på hur den här svenska modellen ändå har fungerat väldigt väl. Och det tror jag vi ska värna om. Och därför är det ju viktigt att vi ändå hela tiden för en dialog när vi nu ser att vi har hamnat med en väldigt, väldigt låg inflation, så att realt så har vi börjat tappa lite grann konkurrenskraftsmässigt mot till exempel Tyskland som den här rapporten pekar på. Jag tackar så hemskt mycket för att ni kom och lyssnade på oss, och jag tackar så hemskt mycket för panelen och rapportförfattarna. Tack ska ni ha! Hej!